Endelig, Stefan, nu är vi igång. Och så sån är känslan i kroppen. Den är bra. Jag är ganska lugn. Bra träning idag, så träning imorgon också, och sen åker vi till Stavanger. Det ska bli kul att starta igen. Alltid tufft och spännande intensiva matcher mot Viking. Vad är det du ser för dig i Stavanger? Ja, men det är som säger, vi har mött de fyra gångerna här. Jag tycker det har varit ganska jämna matcher, alla matcher. Förra året var vi ganska bra borta, men lyckades ändå förlora den matchen. Året innan vann vi borta. Något sånt där, det regnade på tvären, kom ihåg. Men ganska bra känsla. Det kommer vara ett bra lag i år, Viking. Alltid tuff att möta, ganska aggressiva. Vill pressa högt över hela banan om de kan. Förutom på egen sista tredjedel där de är som de flesta andra lagen, att de går ner och prioriterar och täcka. Så att det kommer bli tufft, men jag tror att det känns som att vi är på en bättre och bättre plats. Och att vi kommer ha bra förutsättningar för att göra en jäkla bra prestation. Och gör vi en bra prestation, då har vi bra chans att vinna matcherna, då kan vi slå alla. Så att det känns bra. Om vi ser bak oss här nu, så ser vi att stort sett alla är klara. Det är tätt upp mot skadefritt. Ja, det är en 2-3 sådär som vi har haft borta. Men nu det är några långtidsskador också som har kommit tillbaka. Och det ser bra ut. Vi kommer ha fullt lag där. Det kommer vara 20 man som åker. Vad blir den största skillnaden på Sarpsborg i 2024 kontra det laget som avslutade i 2023? Det har blivit någon utskiftningar på laget och sånt. Lite mer fart har vi i år. Lite spetskompetens på andra sätt än vad vi haft förut. Förra tyckte jag vi hade väldigt mycket spelare som hade bra kombinationsförmåga, tänkande spelare. Och nu har vi fortfarande kvar tänkande spelare, men vi har också fått lite spelare som kan spela lite på intuition, kan skapa saker och ting på egen hand utan att man behöver någon kollektiv aktion på lite annat sätt än förra året. Och också att vi har lite bättre förmåga också att bryta linjen med bollen, för vi har lite mer mobilitet i laget, så det är väl det. Lycka till. Tack så mycket.